hämta upp vår modell. Som idag är Linnea, heter hon. Vi är på väg. Maja kör. Men vi har i alla fall vår fina modell med. Hon sitter här bak. Så nu kör Maja kör. Det märks för att hon håller förmodligen inte hastigheten. Precis. Men så vi ser var vi hamnar. Maja har säkert en plan. Så det blir skitbra. Lite inte så mycket på dig. Nej, jag vet. Nu är varm time. Nu ser man ut att sitta så sista veckan. Klockan är 10:05. Det är ljus. Det börjar bli vår. Det börjar bli vår, ja. Nu ska vi lite närmare vattnet i tanken. Ja. Vid Ringsjön. Och det är is. Nu står de alltså på isen. Det här känns inte stabilt någonstans. Jag får se om jag kan rädda dem från att göra världens misstag. Jag har nyss varit trilla. Thank you.
stolen ska gå ner, så jag har ju tvingat Linnea att ställa sig. Eller komma upp i höjd helt enkelt. Supernöjda med detta. Linnea är grym som... Ja, hon var supergrym.